Välkomna allihopa till seriepodden nummer 138. Jag som hälsar er välkomna heter Göran Sem. Vid min sida har jag Christer Larsson, akademiker och seriebutiksdelägare. Själv har jag inga titlar alls, om jag inte ska räkna dem som jag får kastade efter mig när jag går på gatan. Men de drar jag inte här helst. Det här avsnittet blir också ett antal diverse recensioner och tyckanden. Sen har vi tänkt att vi ska göra en till Alan Moore-episod nästa omgång. Då kommer vi att prata om Supreme. The Supreme, stämmer. Som inte är skapad av Alan Moore, men Nej. Som är skapad av Alan Moore, för han gjorde om den efter eget skö. Som vanligt så blev den helt annorlunda när han tog över. Yes. Om någon vill stötta seriepodden pekuniärt så går det att skicka ett litet bidrag på Swish till 0704 2456 13 0704 2456 13. Tackar Daniel som har gjort det, inte minst för de snälla orden han skickade med. Om ni gör det så behöver ni inte skicka mer än en 10 en 5. We're cheap of productions här, så man kan inte begära mera. Jag ska börja med att köra en repris. Och du körde ju en repris lite grann förra avsnittet med Barnaby Bumper i Vilda Västern. Just det. Och det är inte så konstigt att det blir repriser, ska ni veta. Det är väldigt nära att det blir repriser där vi inte vet att det är repriser. Precis. Efter 147 avsnitt så är det inte så himla lätt att komma ihåg vad vi har pratat om. Men det här vet jag att vi har pratat om. Jag har berömt den förut och jag kommer att rekommendera den igen bara för att den är så rolig. Jag tog fram den och läste den igen första halvan. Complete Tales from the Con av Brad Geiger, Chris Caruso och Scoot McMahon. Vilka jävla namn. Ja, varför kan de inte vara enkla och uppenbara som John Buscema? Ja, ja, precis. Som man alltid visste hur det skulle uttalas. Eller hur? Ja. Ytterligare en sak som Stan Lee gjorde helt rätt. Tack för det. Någon tänker. Precis. Det rör sig om skämteckningar om livet som serietecknare, serieskapare eller bara fan på Comic Cons. Här har vi ett exempel. Det är en serietecknare som visar upp sin portfolio för en redaktör. Och redaktören tittar och säger: My God, this is the best portfolio I have seen all weekend. Och man ser hur serietecknaren lyser upp. Genuine leather with brass fittings. Så ja, portföljen är jättefin, men det är ju inte teckningarna han säger någonting om. Och det är mycket, mycket sånt om att vara skapare och de frustrationer man kan råka ut från redaktörer och publishers och andra och fans. Mm. Hur de kan vara oavsiktligt men väldigt sårande. Och hur det är att vara fan. Och det märks att de som har gjort det här är både skapare och fans. Ja. Och det är lite grann om att vara cosplay också. Eller cosplayer ska jag säga. Den är jätterolig. Väldigt många roliga situationer. Man kan känna igen sig själv som fan. I varje fall i anden. Och det är en miniserie på 4 nummer som har samlats i en utgåva. Här av The Complete Tales of the Con. Mm. Jag tycker ju att de två första, om jag får tillbaka den så ska jag låna den. Här har vi för övrigt ett cosplayer-skämt. En person på stranden som pekar på ett par som har lite udda solbränna. Och säger: Wait, let me guess. Vampirella? And He-Man! Och titeln är The Embarrassment of Cosplayer Tanline. Mm. Och det är jätteroligt. Och först
Eller serieskaparen som vaknar upp efter ett party i fortfarande partyhatt och med serpentiner i rummet och så. I said I do what? I promised that? By when? Och det kallas för Kickstarter hangover. Mm. Tydligen så har Kickstarter lyckats och man har firat det med ett party och då inser han vad är det jag har lovat att då alla backers ska få. Mm. Hej Jonas Danell! Första halvan av den här är briljant för den är tecknad av Chris Jarusso som har en fantastisk stuns i linjen. Ja. Andra halvan är skämten i och för sig fortfarande roliga men teckningarna är inte lika stunsiga så av någon anledning så blir poängerna inte lika vassa. Nej. På grund av det. Det är inte så att Scoot McMahon är dålig. Nej. Jag skulle säga att hans stil påminner om en Mad 90-talet framåt, alltså post-classical Mad. Mm. Så det är inte dåligt, men som sagt, jag har inte den där stunsen. Mm. Och med det sagt så ska jag återigen rekommendera Chris Jarussos G-Man. Som är jätterolig, hur det är en värld där alla har superkrafter. Och G-Man och hans storebror bråkar med varandra. Och gradvis efterhand som serien fortskrider så blir det lite mer pastischer egentligen på den sortens superhjälteproblem som Marvel-hjältar kan råka ut för. Där de måste rädda jorden och allt möjligt. Men med en massa skämt inlagda. Både skämt med själva genren och skämt med personligheterna, figurerna. Och jag ska, här är ett typiskt Jarusso-skämt, ett upplägg som han är lite grann ensam om, där figurer perseverar med någonting. Mm. Det kan vara som när han gjorde Mini Marvels, att Thor är hemma hos Odin och Odin kommer hela tiden tillbaka till att han har fått någon slags rustning av Iron Man, om jag missminner mig. Och Thor liksom måste på, nej det är inte så utan det är så här. Och sen så nästa sida så är Odin tillbaka på samma ruta igen och Thor måste liksom, det är jätteroligt. Och här är det då en son till en superhjälte som har fått för sig att han är den enda som ska få flyga. Mm. Så han ger sig på de andra superhjälteungarna. Speciellt då G-Man. Och så slår de sig samman och besegrar honom fast han är stark. Han är en bully helt enkelt. Mm. Och G-Mans storebror är livsviktig för att liksom de ska klara det. Men kommer grabbens pappa och vad är det här för någonting? Ah, han snodde min hjälm och alltså din grabb håller på att trakassera. He's lying dad! Jaha, kom titta då. Då har brorsan spelat in, om det var för att trakassera sin lillebror som han höll på att spela in. Men han har spelat in allting som den här bullen har gjort. Och ja. Here is Kid Thunder blasting my brother when he's not looking. And here he is doing it again. Here he is blasting me. Let's rewind further. Jag tror jag har sett nog. Here he is blasting the 3-year-old little red flying hood. Som är en litet skämt där på Red Riding Hood. Okay, säger pappa. And here he is blasting Super Cardinal. The Cardinal wasn't even flying. All right. It was just sitting in a tree. Yes, yes, yes. I got it. Och här för Kid Thunder säger att han äger himlen. Så han skjuter ner alla som flyger där. He's lying dead! Och så är det då hans egen röst från den här inspelningen. The sky is my turf, see? Fly in my sky and get blasted. Och så följer då två stumma rutor då pappan tittar på sin son. Inte liksom strängt, utan liksom bara tittar på honom. Och det här verkligen sjunker in. Och så säger han,
No wonder your only friends are robots. Alltså, kommer det då tillbaka sista rutan på sidan, så säger G-mans brorsa att and here he is attacking some pigeons. Därför att de flyger ju i hans... Såklart. Ja. Och G-man är jätterolig. Mm. Jag rekommenderar den varmt. Jag har sett 3 stycken samlingar. Ser jag någon mer, då köper jag den direkt det första jag gör. Du även, har något. Även Chris Jeruso rekommenderar G-man här i en liknande strip där han... Den figurerar i den här Tales of the Con där Chris Jeruso sitter och signerar böcker. Det kommer fram en kille som älskar Minimarvels och pratar jättelänge om hur bra Minimarvels är och hur man behöver fler serier som Minimarvels. Mm. Och då säger Chris Jeruso, du ska prova G-Man. Den är precis som, och han hinner inte avsluta meningen ens förrän den här killen försvinner när han föreslår att han ska prova något nytt. Precis, för det är inte Marvel. Nej. Och det sägs inte explicit, men det är så uppenbart. Det är precis, ja exakt. Mm. Mm. Det är jätteroligt. Ja, och fint tecknat. Ja. Yes. Skoj. Ja, då har jag pushat dagens repris. Ja. Får du som är lite yngre och hippare pusha någonting nytt? Då ska jag pusha något nytt. Då pushar jag något nytt och ungt och hippt. Eller something old, something new, something borrowed, something blue. Precis, det här är mest lila. Blue har varit. Nu går vi vidare till lila. Cammy Garcias serieroman Teen Titans Raven. Illustrerad av Gabriel Piccolo. Det här är en ny version av superhjälten Ravens ursprung. Mm. En omskriven version. Den är skriven av Cammy Garcia som är... Tydligen, jag visste inte det, men tydligen så är hon etablerad som författare av Young Adult Fiction. Det är mycket sånt nu. DC har medvetet siktat på det där. DC och i viss mån Marvel skulle jag säga. Men DC gör det, och även i det här nya formatet lite grann. Det var det jag tänkte på. För Marvel gör det som precis. Författare av reguljära serier, men de har skapat ett nytt format för de här författarna. Marvel ger ju ut vissa tidningar i ett mindre format när de samlar dem i samlingar som Miss Marvel, Devil Dinosaur Champions. Mm. Men det här är skrivet direkt för det här. Det här har precis. Inte varit serietidningar först, utan den är gjord direkt för det här formatet. Så på det viset gör DC använda. Och också det här att de lockar till sig författare av det här slaget. Jag ska tillägga också innan du får fortsätta att det gör de ju med sin romanutgivning också. Ja, den har inte jag hängt med på. Det har jag från, jag har inte hunnit läsa så mycket, men från English Bookshop expediter eller anställda eller medarbetare har jag fått höra just det här att det är en strategi som de har gjort, att de har medvetet tagit in just den sortens författare för att ta sin take på deras figurer. Jätteintressant. Ja, jag hoppas få tid att läsa några av de här böckerna som jag har. Jag har faktiskt köpt böckerna, men jag har inte orkat läsa dem. Den här Story boken, of my freaking life. Sorry, jag känner till den situationen. Den här boken kan man läsa i en sittning. Mm. Två kanske är att föredra, men det går att göra igen. Mm. Jag tyckte att den var rätt bra. Jag greps inte enormt av den, ska jag säga. Så att det här är inte en helhjärtad rekommendation, även om jag tycker att greppet är bra och lite roligt. Att man kan prova nya format på det här viset. Är det som gör att den inte griper dig, är det att den verkar anpassad för en annan publik? Ja, alltså den är förenklad, men det behöver ju inte vara så här enkelt. Den är lite mer förenklad än vad den behöver vara. Mm. Berättelsen är bekant. Raven har minnesförlust. Hon är omhändertagen av, jag tror det är hennes mammas bästa vän. Mamman är död. Hon blir kompis med den andra dottern då i familjen här. Hon försöker hitta sin identitet, vad hon gillar, vad hon inte gillar och sådana grejer. Hon träffar en kille. Hon är misstänksam och hon har mardrömmar. Där hennes demoniske far figurerar. Demonen Triton heter han, va? Mm.
Hon känner att hon håller på att bli manipulerad på något vis. Det är den situationen som hon navigerar in här. Mm. In här. Berättelsen. Och det är ju rätt. Alltså det är rätt bra. Det är inte ointressant. Men ibland känns det lite lamt. Och dialogerna känns lite. Ja, det är helt enkelt inte superbra skrivet. Mm. Jag såg ju hur teckningarna såg ut. Ja. De funkar ju för den där genren skulle jag säga, young adult. Men de är ju ingenting som skulle få mig att... Det där är ett ovanligt fint uppslag. Det är ett snyggt uppslag. Jag tog ett snyggt uppslag på flit. Mm. För det är inga teckningar som skulle direkt fånga mig. Nej. Och då behövs det verkligen att texten, manuset är bra. För då kan man... Då höjer det teckningarna och man liksom... Ja, men det här funkar ju. Men... Om inget dera är så där liksom top notch, då blir det lite... Nej. Vad teckningarna gör bra, kan vi säga, det är att de är konsekventa, det är funktionellt berättat och allt sånt där. Men det är inte särskilt snyggt i allmänhet och det ser inte heller särskilt individuellt ut. Nej. En annan sak som jag tycker att den gör bra, det är att den sticker av från... alla så här modestilar i teckningar. Den ser inte ut som manga till exempel. Mm. Men den ser inte heller ut som typiska DC in-house-stilen har sett ut de senaste åren. Eller så. Mm. Utan den... Det är en egen stil. Det är en egen stil. Och det är bra. Även om det inte kanske är en stil då som jag attraheras av direkt. Mm. Nödvändigtvis. Jag tog med den här mest för att jag tycker att det är ett roligt grepp. Ja, du har varit inne på det förut. Mm. Du har tagit upp någon fler sån här. Ja, du tog den här som var en kombination eller en multivariant. Kom i både serie och bokform. Vad var det nu då? Det var en manga. Ja, just det. Ja, precis. Exakt. Som jag just nu inte kommer ihåg vad den heter. Bara för det. Men det kanske... Jag kommer ihåg det, men jag säger inte. Nej. Okej, jag kommer inte ihåg det. Jag är säker på det. Vad fan heter den då? Folk kan titta i... Det är my youth romantic comedy was wrong as I expected. Inte dåligt att komma ihåg allt det. Bra jobbat. Nej, alltså den är svår att komma ihåg för den är också inte helt idiomatisk för engelska. Om man ska vara ärlig. Alltså just det här med att prova nya format. För där, jag tror seriebranschen är där det kommer att bli nödvändigt för de här stora jättarna. Att månatliga serietidningar kommer att fasas ut och försvinna. I varje fall i tryckt form. I tryckt form, ja, precis. Och bör ersättas med någonting. Och den här sortens trades som dominerar nu kanske inte kommer att vara det praktiska. Mm. Utan snarare kommer det väl att bli... böcker av det här slaget. Va? Vi får ju se. Det vore ju intressant om folk läser dem på läsplatta och sen köper samlingen. Men det är ju frågan hur det kommer att se ut med det tryckta ordet överhuvudtaget framöver. I vilken mån det kommer att vara tryckt. Precis. Ja. Nu blev det lite tryckt stämning här. Jaha, precis. Men... Jag associerar till någonting annat som vi pratade om i förra avsnittet. Vi pratade om barnserier, ja, barnsliga serier och dylikt. Mm. Och hur en del serier är bra barnserier och bra alla serier. Ja. Och när jag såg de där teckningarna och vi pratade om det så tänkte jag på Neil Adams och Roy Thomas X-Men. Ja. Du sa det här att det var inte så experimentellt berättat. Nej. Neil Adams X-Men var verkligen... Den var experimentellt berättad. Den pushade gränserna ordentligt. Mm. Jag har tänkt på det. Jag har tagit upp det här förut så jag ska inte ta det i någon detalj. Men just det här att man kan få en konstnärlig upplevelse som utmanar en som barn. Mm. Ja, och som visst, liksom precis. Expanderar ens gränser. Mm. Och... Jag har några sådana där. En är den. Mm. En är Carl Barks flodbåtshistoria i en tidig Kalle Ankas pocket. Ja.
där han uppfinnar Jocke med ett flodbåtsrace. Mm-hmm. Eller deras, ja, deras förfäder eller hur. Nej, ja, whatever. Och det är liksom en tight story på ett sätt som kanske inte riktigt jag var van vid. Mm, mm. Men som liksom, wow, det här är så spännande. Ja. Och fortfarande är det roligt, men huvudsakligen så är det spännande. Mm, det är en riktig äventyrshistoria som flera av de bästa Carl Barks-historierna är. Ja, det är ju där den här har misslyckats lite grann. Va? För young adult tematiken som sån, det här med identitet och allt sånt där. Den har inte jag något emot. Den finns med i mycket som blir inte så här. Så Buffy till exempel är ju en sån serie som funkar trots att den, eller trots att den sysselsätts så mycket med sån problematik och den funkar ändå. Va? Ja, men tidiga Spider-Man. Absolut. Fast riktat definitivt då till en annan målgrupp, ja, än de här, men det är i grunden likartade frågor. Men du nämnde Miss Marvel, som är ju riktad till exakt samma målgrupp, som funkar klockrent, som är så himla bra, va? Jag tänkte, så det är inte det, utan det är faktiskt här utförandet helt enkelt. Jag tänkte bara ta en till av de här som expanderade min värld. Steve Gerbers Metal Men. Ja, vem är ond, vem är god? Ja, ja. Och tecknad av Walt Simonson har jag för mig. Så, som också liksom expanderar ens värld. Ja. Dubbelchock. Ja. Efter honom så var den här, vad hette han? Joe Staton. Just det. Sånt där, som tog över, och det var en sån himla besvikelse. Precis. Och det var inte Gerber som skrev heller. Nej, utan precis. Någon av de andra rangarna på... Ja. Marty Pascoe tror jag det var. Det kan ha varit. Någon i den nivån. Ja. Ja, den här tematiken som sagt, alltså som bara för att avsluta den funderingen, så var det just det här att i vissa verk klarar av att hålla den vid liv även för någon som kanske har slutat automatiskt intressera sig för den. Ja, som kan den så att säga. Och Buffy, den gör det på ett smart sätt. Så där kan man roa sig med hur de bygger upp det till exempel. Mm. Eller Miss Marvel också. Som där är väldigt inkännande. Man rycks med i hennes fundering. Va? Det gör man inte. Men däremot, om man är målgruppen. Mm. Om man tillhör målgruppen. Då kan jag tänka mig att den här är rolig som förströelse, den kommer inte att bli den där sortens läsupplevelse, men att det är en rolig underhållande bok. Den är mer bekräftande så att säga. Ja, och lite det händer inget, det är inget som är oväntat i den till exempel, va? Mm. Utan det, ja, så. Så roligt format, roligt tänkt, kanske inte ett resultat som jag tyckte var superlyckat, men ja, så är det. Jag, apropå det du sa om att man läser inte i one sitting nödvändigtvis, utan kanske flera. Påminner om att, då kan jag ta upp den här. Gahan Wilsons Out There. The Science Fiction and Fantasy Cartoons and Writing of Gahan Wilson. Och jag citerar från baksides förordet. Det här är inget jag känner till, ska jag säga. Nej, det är inte så konstigt. Men, och för att Fantagraphics books has done the world of cartoon aficionados and art lovers another good turn by unearthing every single one of Gahan Wilson's witty and iconoclastic full-page gag cartoons and cover illustrations that appeared in the vaunted fantasy and science fiction magazine from 1964 to 1981 and collected them all in one single gorgeously designed volume. Och som om det var nog så är det alla hans nio noveller som han skrev för tidningen. Och om inte det räcker så innehåller den också hans recensioner/kritik av författare som Lovecraft, Richard Matheson och så vidare. Så. Over 200 drawings by Gahan Wilson not seen since their original publication 50 years ago. Jag ska visa ett par. Visa något spännande. Det här är
typisk Gian Wilson ska jag säga. Så det är därför jag visar den. Mm. Det är en man som har blivit träffad av en meteorit. Och hans fru och en polis tittar på det och frun säger: "Funny thing, Eddie always said a meteor would get him." Och det är ikonisk Gian Wilson. Mm. Absurd och mörk på samma gång. Som en... jag kan se en linje där från... Första jag hittar är jätterolig. Det är två män som går med spön på huvudet som morötter är kopplade till, som de följer då såklart. Mm. Så möter en man som går med ett spö på huvudet där det är kopplat en blomma. Mm. Och de kommenterar honom bara genom att säga: "Must be some kind of queer." Mm-hmm. Det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Kunde ha varit hippie också. Ja. Nu ska vi se. Jo, jag kan alltså se en linje från Chas Adams till Gian Wilson. Ja. Med en liten avstickare till Kliban. Och så vidare till Gary Larson. Ja. Och därifrån vidare till killen som gör Tundra, som går i knasen och vars namn naturligtvis föll mig ur skallen nu, men ja, oavsett vilket. Men Chas Adams har det här morbida och det absurda och liksom sätter normala situationer i en morbid setting, som familjen Adams till exempel. "No fair turning yourself off, Mr. vad står det? Mr. Hasbrough." Och det är för att han inte vill ta medicinen, eller? Precis, han håller på att stänga av sin egen livs... uppehållande när sköterskan kommer med medicin. Dagens medicin som han inte vill ta. Exakt, ja. Thinking about our listeners. Jo, helt riktigt. Not viewers. Jo, just det här att plocka en normal situation, placera in den i en situation den inte alls passar i. Och i, gör det då extra roligt genom att placera i den här morbida skräckvärlden som familjen Adams bebor. Gian Wilson gör lite grann samma sak. Men han har moderniserat varulvar och annat. Så att, och för in dem i vår moderna värld, så att säga. Där de inte riktigt hör hemma och får till absurditeter av det, som blir roliga på grund av det. Mm. Gary Larson plockar från historien och från djurvärlden och placerar in det i kända situationer från antingen historien eller populärkulturen. Som typ, om vi tar George Washington crossing the street. Istället för crossing the Delaware så placerar man George Washington och hans crew från målningen på en gata. Nu minns jag inte säkert om det är just Gary Larson eller om det är Kliban eller någon annan. Men det är liksom den sortens tematik. Och så har vi då någon som... Nu ska, jag ska kolla vad han heter som gör Tundra. Hade den tillgänglig där? Japp, det är Knasenarkivet. Ja, jag ser. En trave med tidningar som, när den traven blir full och inte når högre hyllan, då flyttar jag över till en kartong och så börjar jag om på nytt. Bra tryck. Yes. Chad heter han väl. Chad Carpenter, så är det. Kan vi lika gärna visa en Chad Carpenter-strip. Han gör ju då strippformade cartoons. Och vi kan ta den första här. Som visar en domstolsscen med Guldlock och en domare och en officer of the court. Guldlock hamnade till slut inför domstol efter en lång serie inbrott. Varpå domaren förkunnar domen att 10 år blir precis lagom. Vilket ju är jätteroligt, det är eftersom Guldlock testar först en tallrik gröt för het, en annan för kall och sen tredje som är precis lagom. Det är... Och här har vi en annan, en ser
scen från en bar. Det är tre råttor, råtthanar som sitter och super vid bardisken. Också en råttfälla med en råttperuk och en liten rosett på så att man ser att det är en kvinnlig. Och en av råttorna är lite intresserad. Och en av de passar, hon är rena döden. Inte bra. Och det är också en sån här typisk populärkulturscen. Som för sig över till djurvärlden. Och det blir en absurd poäng. Carpenter har dragit det där till sin spets. Han bygger väldigt många av sina skämt på just den saken. Nästan alla faktiskt. Det utspelar sig vanligen i djurvärlden eller med anknytning till det. Men man kan titta på det i ganska många olika sammanhang och se att det där har blivit en etablerad form. En del använder det då och då, men medan andra har liksom byggt hela sin grej på det. Bizarro av Piraro har ofta någonting liknande också. Just det. Och jag undrar om inte det var lite grann Gary Larsson som bröt ner murarna och öppnade för den här... Ja. Nej, även om det precis, förekom förut. Ja, exakt. Gjorde det till en etablerad genre på det. Mainstreamade det. Mainstream. Yes. Ja, kul. Yes. Gain Wilson. Mm. Och just det. Jag har läst så mycket Gain Wilson nu så jag klarar inte att läsa den här i en setting. I en sittning. Därför att jag tröttnar. Ja. Man blir mätt. Det är så intensivt det här. Ja. Och det är... I och med att man har sett, ja det här är modellen, han har typ 3-4 olika modeller av skämt som roliga varje gång, men när de körs för lång tid i taget så. Det problemet har jag aldrig med Carpenter, därför att vi kör ju bara motsvarande typ 2 veckor i varje Knasen-tidning. Det är en av mina favoritserier att översätta i tidningen. Ja. Just därför att jag tycker att den är så rolig så ofta. Har dock aldrig sett någon samling ens en gång. Nej. Men kom det så skulle jag köpa faktiskt. Ja. Yes. Ja. Ja. Har du någonting mer? Ja, väl. Den här till exempel. Det här är nummer 6 av Invaders. Som är alltså Marvels klassiska Invaders. Captain America, Submariner och den första The Human Torch. Med Bucky också med på tag. Snyggt och undvik att behöva bestämma dig för hur du ska uttala Namor. Ja, Namor. Det löser de här. Ja! Ja. Det löser de här. Okej. Okay. Vad skönt. Ja. Det har ju saknats i serie. Ja, nej, det löser de här för att det är en kvinna som är döpt efter honom nämligen. Hon är döpt till Namor. Okay. Och en smeknamn är Nay. N-A-Y. Yes, tack. Så det löser de här. Tack för det. Så spännande och bildande. Ja, visst, eller hur? Den är skriven av Chip Starsky. Som skrev Pete Parker The Spectacular Spider-Man. Mm. Och också skrev... nej, förlåt. Tecknade Sex Criminals av Matt Fraction. Mm. Chip Starsky, han är, tycker jag, en utmärkt författare. Jag har att du hyllade Peter Parker. Ja, den var jättebra. Mm. Men här gör han något helt annat. Här gör han faktiskt en ganska allvarlig serie. Mm. Och han brukar alltid vara lättsam och humoristisk. Men den här är inte det. Den är inte humoristisk och... Den behandlar ganska tunga ämnen. Vad som händer i den här serien det är att tydligen då i Marvel just nu så är Namor lite problematisk. Han har gjort dåliga saker. Nej. Som så ofta. Men lite ovanligt dåliga saker. Ja. Och den här serien kommer efter det. Mm. Och det han håller på att förbereda här det är ett anfall på ytbefolkningen. För han är bitter. Han har ett särskilt vapen som han ska använda och han ska anfalla dem. För att göra världen bättre. Mm. Det har han gjort förut. Men här låter som att han faktiskt tänker ha det här folk. Här tänker han göra saker. Och Captain America och The Human Torch försöker tala honom till rätta. Samtidigt håller The Human Torch på att skriva en bok om sina krigsminnen. Så han intervjuar folk som har känt dem tidigare. Och bland annat
den här kvinnan då som är döpt efter honom. Mm. Och det som kommer fram då, det är dels att Neymar, och det visas också sen, han lider av posttraumatisk stress. Han har inte släppt kriget, han återupplever det, han har mardrömmar, alla sådana här saker. Va? Och mår jättedåligt psykologiskt. Mm. Och särskilt för att en av hans vänner dog i det här kriget som han stod särskilt nära. Och det återupplever han, särskilt hans död. Och då visar det sig att alla de här åren som han gick runt med minnesförlust, som visar sig då i Fantastic Four någon gång på 60-talet, de hittar Neymar igen och Human Torch rakar honom och smär till honom. Då hängde han lite med Charles Xavier, visade sig. Mm. Och han har försökt hjälpa honom med hans posttraumatiska stress och sådana grejer. Och det har gått totalt snett. Xavier gav honom en bild av någon han litar på som han skulle kunna prata med in i huvudet. Och det är ju den här killen som dog i kriget. Mm. Som inte ger honom bra råd. Aha! Det är alltså himla bra, bra skriven situation. Så vad Neymar ska göra, han har bestämt sig alltså för att göra, och det är lite intriger också kring det här, men jag förklarar inte alla dem. Han har utvecklat ett vapen som bara kommer att påverka människor. Mm. Som han ska använda. Och han använder det också i slut. På staden där den här kvinnan som är döpt efter honom bor. Och vad det gör, det är att det tar inte koll på folk direkt, utan det förvandlar dem till Atlantisbor så de blir blå. Och behöver vatten för att andas. Mm. Så några av dem är i fara. Ingen dör. Alla hamnar i vattnet i tid. Allt sånt där. Men de får ju bo. De har slitit från sitt liv. Det här är life changing injuries. Som, som man kallar det. Och där slutar de här första sex numren. Den kommer att fortsätta den här scenen. Så att det kommer att leda till saker. Jättebra. Ganska faktiskt välskriven om det här med posttraumatisk stress och också hur han och Steve Rogers och The Human Torch i viss mån också hanterar det på olika vis. Va? Det är riktigt bra serie. Det är ju ett jättebra upplägg just det här att samtliga har de minnen och men av kriget. Ja, just. Absolut. Yes. Så den rekommenderas varmt faktiskt. Kommer säkert att komma i samling snart. Ja. Jag har pratat om Britannia förut. Mm. Skriven av Peter Milligan och med art av lite olika. Ja. Jag har läst episod 2 och episod 3. Ja. Episod 2 är tecknad av Juan José Rip och Frank D'Armata, som jag misstänker har gjort färgen, men jag ska dubbelkolla. Yes. Det är i det närmaste målat. Inte riktigt målat, men det är väldigt måleriskt färglagt, som ju är lite grann standarden nu. Och som jag får säga, gör teckningarna lite mer svårlästa. Mm. Eller inte svårlästa, ska jag säga. Det tar mer tid att ta in dem, därför att det är inte samma rena teckningar som förut. Men snyggt gjort. Absolut. I den här historien har någon börjat mörda unga ädlingar. Var är vi i världen nu? Förlåt mig, vi är tillbaka i Rom. Mm. Britannia började med att en romersk soldat, officer, har genomgått traumatisk upplevelse och har helats till kropp och själ av vestalerna. Mm. De heliga kvinnliga väktarna av de heliga tingen och så vidare i Rom. Och de har också lärt upp honom i förmåga att kritiskt granska och analysera. Så han har blivit en detektor
eller nu kommer jag inte ihåg exakta termen för det, men han är alltså en detektiv men med en annan lite mer latinsklingande och arkaisk version. Kejsar Nero är capricious, nyckfull och tyrannisk och har ett slags maktkamp med vestalerna och deras ledare. Det ser också ut som att man har lite utslag. Ja. Grejen är ju att de är en annan maktfaktor och Nero har svårt för det. Och så har han då sin detektor som får i uppdrag att lista ut varför hjälte eller gudastatyer verkar ha ihjäl unga ädlingar. Samtidigt så har en ny gladiator. Det är vissa spår som leder mot gladiatorspelen. Och det har kommit en ny gladiator som gör rent hus. Och som har gjort att allt fler kvinnor börjar tycka att det är spännande och roligt med gladiatorspel. Det är nämligen en kvinna som är överlägsen. Och här börjar jag då få lite, ja men kom igen, vibbar. Därför att det finns liksom ingen anledning till att den här kvinnan är överlägsen. Utan hon liksom bara är det. Mm. Och normalt sett så har kvinnor mindre muskelmassa och är liksom inte lika starka som män. Det är bara så. Mm. Jag är en medelåldersgrupp. Jag har inte en chans mot en modern idrottskvinna. Det är absolut sant. Men sätter du en mellanviktboxare som är man mot en mellanviktboxare som är kvinna i samma ring, då kan man ganska säkert räkna med att kvinnan kommer att förlora. Så att en kvinna spyr flera män i gladiator på gladiatorarenan som ingenting, det kräver någon slags förklaring, men man får ingen, det finns ingen grund för det. Det är bara till för att ja, det blir en mer spännande historia om detektorn får plötsligt ett love interest som är någonting alldeles extra ovanligt. Och han blir lite förtjust i henne. Men han kan inte inleda någonting med henne så länge hon är slav. För hon är en slav. Mm. Gladiator. Så hon blir lovad sin frihet senare av Nero. Men vi kommer till det. Men han tar hjälp av henne för att undersöka det här. De får problem. Och hamnar på ner och skickar dem till arenan mot sitt pretorianska garde. Och det är ju en typisk superhjältesituation. Mm. Men det här är ju inte en superhjälteserie. Det ska ju föreställas vara riktiga människor. Så jag blir lite trött på det här. Det är, många kan säkert tycka att ja, det är originellt eller det är lite som Conan ensam mot många. Men oavsett vilket, problemet som de också måste lösa är vad är det som orsakar de här alla döda. Och det har att göra med hur Roms samhällssystem är uppbyggt med mäns dominans över kvinnor. Mm. Och naturligtvis så är ju den här gladiatorkvinnan en pendang till det. Mm. Men det här funkar bättre för det är historiskt förankrat och mer trovärdigt. Och då är det då vad är det en övernaturlig sak eller är det inte en övernaturlig sak? Precis som i första avsnittet av Britannia så är det ju en gränsvärld man rör sig i. Och detektorn är, eller detektiven, är ju in the business of finding out through logic and not magic. Mm. Så den delen funkar. Det är lite grann som en Midsommar Murders episod. Love interest-grejen funkar så där, så jag tycker inte att det här är klass med Milligans bästa grejer. Nej. Men
Det är läsbart och teckningarna är snygga. Det gäller även andra delen som är tecknad av Robert Gill och José Villarrubia. Mm. Färgläggare. Precis, color artist. Mm. Och det är en del ganska magnifika scener. Mm. Men jag får medge att jag saknar de här rena fina törsteckningarna av Adams och Ed Consortes. Mm. Men det ska inte tas ifrån att det här är väldigt bra tecknat och färglagt. Mm. Absolut. Villarrubia är ju jättebra färgläggare. Alltså. Mm. Han har ju gjort mycket, vet du. Mm. Han har färglagt hela Promethea bland annat för mig. Ja, det var ett jobb kan man säga. Men ja, här, Lost Eagles of Rome är en annan historia. Det handlar om att i en germansk skog. Och i Germanien så fanns det mycket skog på den här tiden. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Jag tror den heter Tottenborgerskogen eller någonting liknande. Som en romersk general låter sig leda sitt bakhåll och får hela legionen slaktad. Mm. Han själv och ett fåtal andra tar sig därifrån. Men inte många andra. Och jag läste den här och känner igen namnen. Känner så där och känner igen situationen. För det här är lite nyckelroman. Egentligen handlar det om Teutoburgerskogen där en germansk hövding som har uppfostrats bland romarna som gisslan är betrodd och leder dem i ett bakhåll där germanerna utplånar dem på riktigt, lämnar en totalt utplånad legion och har tagit de båda örnarna, alltså standaren som är heliga för romarna. De förlorar inte. Mm. Förlorar de, då fortsätter de tills de har vunnit lik förbannat. Mm. Mm. Och det är temat här. Nero har problem med oroligheter i Rom. Han behöver få tillbaka de här standarden, de här örnarna. För att visa att det är minsann jag en bra kejsare. Jag har koll på det här. Så vår kära detektor ska hitta igen de här. Mm. Åker till Egypten. Där generalen som ledde legionen finns med några av sina närmaste män från den tiden. Och här har vi återigen något slags som verkar övernaturligt. Med statyer som får liv och anfaller. Och det är attentat när de går igenom arkiven. Så det är en deckarhistoria. Med kryddad med lite historiska referenser som är ahistoriska, för var inte Nero och så vidare. Nej. Men och med lite våld och så, det är kompetent gjort. Det här är bättre för det är inte lika mycket tjat om hur överlägsen hans gladiatorväninna är, för hon följer med honom på den här fact-finding tour till Egypt. Och korruption och maktgalenskap och girighet. Mm. Så den funkar. Mm. Och för $15 så ja, jag tycker Lost Eagles of Rome är worth it. We Who Are About to Die funkar också om man kan ta sig förbi det här med superhjältinnan som gladiator, vilket jag inte riktigt kan. För det känns liksom för påklistrat. Mm. Är det mer att det blir liksom krockar med realism i serien? Ja, han försöker göra det här till en pusseldeckare med thriller action-inslag. Men pusseldeckare handlar inte om superhjältar. Mm. Och han har gjort den här gladiatorkvinnan till en superhjälte. Mm.
på ett sätt som liksom, ja, det funkar inte. Nej. Man läser inte Conan och tror att det är realistiskt. Nej. Om man inte är lite fel, ja, informerad. Ja. Så den biten känns påklistrad. Ja. Och hör inte riktigt hemma. Det är en sak om Spider-Man träffar på Black Cat eller någon. Och de är hans like. Ja. Eller överman. Ja. Men inte i en... Det är inget svårt att acceptera Wonder Woman. Nej, absolut inte. Precis. Men att Wonder Woman plötsligt dyker upp i på Colosseums arena och wipar allt motstånd. Nej, inte. Då känns det knepigare. Ja. Så... Återigen, Lost Eagles of Rome fungerar. Who are about to die fungerar inte riktigt. Den har fått mycket lovord, som jag säger, så jag vill inte... Peter Milligan är ju en speciell författare. Jag gillar ofta honom, men han är ju otroligt ojämn. Ja, grejen är att hans bästa grejer tycker jag är saker där han leker med verkligheten för figuren, för huvudpersonen, som Batman till exempel. Och det gör han ju i någon mån i de här också, med de här övernaturliga kanske inslagen som man försöker hitta. Men det är inte så att man dras med i det som man gjorde i hans bästa Batman-historier. Nej. Då har jag en bok kvar här. Yes. Breakneck av Dwayne Swierczynski. Och Dwayne Swierczynski, den utgiven ska jag säga också på Hard Case Crime. Okay. Som är Titan Books, en underavdelning av Titan Books. Mm. Dwayne Swierczynski, han är thrillerförfattare. Mm-hmm. Pocketförfattare, alltså prosaförfattare. Han har skrivit lite Punisher. Han skrev bra Punisher efter Garth Ennis. Han var en av de få som skrev bra Punisher där ett tag efter Garth Ennis på Max. Så det var därför jag plockade upp den här. Ja. Och det här är också bra. Det här är en hårdkokt... Det är en mix av genrer, och det är en berättelse som man skriver om här i början. Han har haft liggande i många år, för han har liksom inte hittat någon outlet för den. Men nu så tyckte han den kunde passa som serie. Man förstår det. Det är en buddy movie, gammaldags, och det är en sån här mot klockan drama, nedräkningsdrama. Högt tempo. Ja, högt tempo och en actionkomedi ganska mycket. Va? Det är roligt. Här av Breakneck. Breakneck, högt tempo, precis. Exakt. Breakneck speed. Breakneck speed, alldeles riktigt. Mm. Handlingen i kort är att Joe, som han heter, misstänker att hans fru har en affär. Och han går igenom hennes mobiltelefon och hittar vad han tror är bevis för den här affären. Och stämmer ett möte med den mannen på ett motellrum. Mannen heter Scott. Joe tar med sig en tegelsten och ett baseballträ för att spöa upp honom och gå dit. Mm. Men det går inte riktigt som Joe har tänkt, för det visar sig att Scott är en hemlig agent som avväpnar Joe ganska snabbt. Och Joe har faktiskt inte alls kommit till ett romantiskt möte, utan han har klivit rakt in i en konspiration. Okay. Där Joe, Scotts egen agentbyrå konspirerar mot honom och kommer att hjälpa till i ett terrorråd som kommer att utplåna hela stan. Det har Joe klivit in i, och innan han förstår det så lyckas han droga den här agenten med ett sanningsserum och muskelavslappnande. Så agenten är halvt satt ur spel. Mm. Så Joe måste hjälpa honom och styra upp det här. Det är alltså upplevt för storyn. Så, så han får bära runt den här stora hemliga agenten, liten klen man själv, och jaga terrorister helt enkelt. Och det är ett jätteroligt upplägg, och det funkar skitbra i serie. Och den kom ut i 4 lösnummer. Går bra att läsa så här. Går bättre att läsa så här, tror jag. Mm.
Jag ska inte berätta allt som händer, för den är faktiskt rolig att läsa om man inte vet det. Det är inte, så att, det är några enorma överraskningar i. Genren är bekant. Precis, ja, man känner igen sig. Men det är ändå roligt att, att läsa om man, vill veta hur de ska lösa upp de här olika. Ja. För han gör det snyggt och han lägger till flera också under berättelsens gång. Teckningsstil, ja. Det låter ju som en film som kunde ha gjorts med till exempel killarna från Jump Street-filmerna. Ja, jo, men alltså man känner sig helt och hållet hemma i den från ett antal amerikanska filmer. Många av dem riktigt roliga. Ja, ja, absolut. Och den här är riktigt rolig. Teckningsstilen är också lite... Lite stel men realistisk. Precis, och passar för den här sortens agentserier. Det är till exempel inga problem att hålla isär figurerna. Inga extrema bildvinklar. Nej, ganska liksom kött och potatis berättande, men vi kan dra en parallell till ditt ungdomsdrama Raven, ja. Att här är det inte särskilt inspirerande teckningar. Nej. Heller, men i och med att texten bär så mycket så räcker det med att de illustrerar texten kompetent. Absolut, och det är inte på något vis dåligt tecknat, men det är inte väldigt inspirerande. Men Dwayne Swierczynski, han kan skriva. Han kan skriva sådana här berättelser. Och det märktes redan när han skrev de här gamla Punisher att han kunde även berätta i serieform. Det här är ett ganska långt roligt avsnitt där Punisher har en ett sånt här vapen som han jagar val med. Harpun heter det. Och har en lång intern monolog om allt man måste tänka på när man ska harpunera en människa. Som ju är en helt annan sak än en val. Va? Kroppsmassan är annorlunda och sådär. Och för att det ska gå rätt så är det en hel massa saker man måste tänka på. Och det här går han igenom i sitt huvud när han planerar. Och den här är rolig just för att den är så helt annorlunda. Figurerna i den här är vanliga människor, realistiska människor, inklusive agenten. Som, men även här lyckas han skriva en jättespännande action med helt andra figurer. Han är vad säger man, han är mångsidig och skicklig i genren. Så det här gjorde mig faktiskt också sugen på att läsa någon av hans romaner. Det har jag funderat på förut. Men det här gjorde mig seriöst sugen på det faktiskt. Jag funderar på det när du berättade om hans Punisher. Jag funderade någon gång på som en övning för folk som vill bli serieskapare. Ja. Att ge dem, om vi tänker på actionserie, en krypskytt. Ja. Snipers. Det är ju inte, det är ju liksom inte bara att kunna sikta, utan nej, det är väldigt mycket. Man måste dra fingret på rätt sätt så att inte man styr bössan en hundradels grad åt vänster när man, för att man trycker den i sidled. Massor av såna här saker. Det, hur går man tillväga för att visa läsaren att ens figur är en väldigt skicklig krypskytt eller prickskytt? Istället för bara så här, här är en prickskytt. Vad kan man göra? Och just den här interna monologen är ju ett sätt att lösa det på. Då kan den personen gå igenom många av de här utmaningarna och hur man ska hantera dem. Det där, alltså det där är roligt. Han körde i sin Punisher körde han den här interna monologen. Och det var roligt som kontrast med Garth Ennis som hade det väldigt lite. Här kan man jämföra. Garth Ennis är ju inte intresserad av sånt. Nej, precis. Och han är också, det låter lite att säga, men han är mycket mer visuell berättare. Så det finns två scener. Dels den här Swierczynski när Punisher resonerar kring harpunerandet av en man. Kontrastera med en Punisher öppningssida som jag kommer ihåg som Garth Ennis skrev. Där står Punisher i en bokhandel och tittar i en bok där det står Human Anatomy på framsidan. en expedit frågar om han behöver hjälp, han säger no.
det där har man täckt hela den biten i hans version av ett liknande sammanhang. Eftersom man känner figuren så vet man att han läser för hur har man bäst sönder folk. Precis så, exakt. Mm. Mm. Men just den här kreativa övningen. Interna monologen kan slå fel också. Ja. Och den absolut. Gör det så ofta. Mm, ja. När det blir, kan bli ett sånt här nördigt uppradande av fakta. Ja, ja. Som man vet att Punisher skulle aldrig i världen hålla på med sånt. Nej. Och det var ett tag då, kommer inte ihåg vad den assistant editorn heter. Men under Marvels nedgångsperiod på 90-talet då de hade en assistant editor som var väldigt intresserad av vapen och teknik och såna här saker. Han hade små faktasidor, eller hade faktasidor om det ibland också. Mm. Och det är väl okej. Okay. Det kan vara ett legitimt intresse. Det behöver inte vara, det kan vara ett sjukt intresse också. Absolut, jag köper det. Det är legitimt. Men om man för in det där så att Punisher, ja, den och den bössan har det och det och sådana här. Och sådana här liksom minutia. Jag kan för mitt liv inte se det som seriöst. Därför att Punisher is in the business of killing people. Mm. Han är inte in the business of testing different weapons. Punisher är inte vapenfetischist till exempel. Nej. Så det finns liksom ingen anledning för honom att ha ett nytt vapen i vartenda avsnitt. Nej. Det är vapenfetischism. Utan vad som är intressant för honom, det är att ha typ 3 stycken vapen som han är fullständigt briljant. Ja, funkar det så funkar det. Ja. Precis. Mm. Och det räcker det med en hammare, då är det han har. Ja. Ja. Och det finns ingen anledning att kasta bort tid på att lära sig ett nytt vapen. Nej. För den tiden kan han använda till att ha hjälp. Ja, precis. Absolut. Så. Han är en pragmatiker. Just det. Rekommenderar i alla fall Breakneck. Yes. Bra. Ja, den lät spännande. Ja. Därmed är vi klara för idag. Och vi har gått över tid. Men så, jag kanske får... Jag har fortsatt att köpa Vietnam Journal återutgåvan, men... Jag spar den och ser om jag kan hitta igen avsnittet om Tet-offensiven. Ja. Så ska jag prata om det. Ja. Eftersom det var någonting som hade genomslag hela världen och kriget. Absolut. Jo. Inte minst scenen där en polischef sköt en tillfångatagen FNL. Exakt. Nu kan vi slänga in en kort rekommendation att om man är intresserad av vad som streamas på SVT Play så streamar de just nu Vietnam-serien av Ken Burns. Ah. Som jag har sett flera gånger. Den är lysande. Okay. Rekommenderas mycket, mycket varmt. Inte undra på att du kunde så mycket om Tet. den är fullständigt förtrollande och deprimerande. Ah. Men den är så fruktansvärt välgjord. Jag har läst ett antal böcker om Vietnamkriget. Ja. Det finns ingen av dem som inte är deprimerande. Nej, det är, alltså vissa saker går inte att berätta om på något vis. Nej. Då så. Men vi återkommer förhoppningsvis om ungefär en vecka. Ha det bra till dess. Hej då.